Candlemass, de nevnes ofte I samme åndedrag som gamle Black Sabbath. Det noen influenser som kommer derifra, kanskje? I början kanske det var det, men vi försöker ju, eftersom vi har haft den här frågan miljoner gånger, så försöker vi då varenda gång komma bort ifrån, med varenda LP så försöker vi komma bort från den jämförelsen, så att jag tycker vi har lyckats ganska bra med senaste LP, Tales of Creation, så tycker jag att vi har lyckats ganska bra med att skapa våran egen stil. Så att jag tror att folk som lyssnar på Candlemass och hör Tales of Creation för första gången, eller ja, någon senare Candlemass-platta, kommer att se där, att, eller höra då, att vi har en egen stil. Mm. Det blir ju så att folk hör att det är tungt, va? Då jämför de ju direkt med Black Sabbath. Oavsett vad det är för band som spelas och det är tungt, det blir jämfört med Black Sabbath. Mm. Men lyssnar man noga så hör man ju att det är mer metall, alltså, över oss. Dagens metall. Dere har I høyeste grad en egen stil, og Leif Edling, du spiller bass, og du lager også alle sangene og alle tekstene. Ja. Du den eneste I bandet som duger når det gjelder låtskriving? De andre har jo ikke provat så mye. Ed, Messiah her, han skriver jo material selv. Jeg har jo typ bare masse kassettband med riff hjemme. Jeg har aldri ens provat å sette ihop dem. Mm. Utan jeg har bare masse riff hjemme. Sen då, det krävs ju liksom talang för det att sätta ihop låtar. Det. Jag har hört rykten om att du har planer om en solo-LP, stämmer det? Vem har fan har sagt det? Jag läser blad eller sånt, tror jag. Nej, inte vad jag vet. Nej. Jag har bara massa riff hemma på tape och sen, jag vet inte, får väl jobba på att sätta ihop det någon gång. Mm. Kanske om Leif tycker någon riff är bra, kanske det går att använda det. Tyvärr finns det ju bara ett, finns det redan band som heter Messiah eller Messiah? Ja. Det holländska eller vad det nu är. Ja. Men dere har I alle fall en egen stil, det helt klart, men det kommer kanskje band etter hvert som kommer til å ta over stilen deres. For eksempel et band som heter Count Raven, har du hørt om dem? Jo, oh, jo, det vi, vi er jo venner og... Det har blitt kalt Candlemass nummer 2. Hva synes du om band som spiller ganske lik musikk? Jeg tycker jo ikke at de låter som Candlemass, jeg tycker at de låter mer som Black Sabbath. De Sången låter... er jo ekstremt ossig, altså. Jeg tycker de jævlig bra, men... Jag tycker de låter för mycket Black Sabbath. För det, sången det är låter, exakt oss. Yes. Det låter exakt Black Sabbath Master of Reality I den tiden. Och ljudet är ju ganska liknande också. Men jag tycker faktiskt Count Raven låter mer som Black Sabbath än Candlemass. Okej. Okay. Mm. På den tidssiden så skulle det egentligen spilt här på Rockefeller sammen med King Diamond. Och många kom hit för att se det, men fick inte veta att det inte skulle spela för folk var I salen. Vad var det egentligen som skedde då? Jag vet faktiskt inte vad det var som gjorde att inte vi spelade I Norge. Jag har inte en aning om det. Men jag vet I alla fall att vi gav besked att vi inte skulle spela I god tid. Och arrangören tog inte bort. Det kan ju vara att arrangören inte... Det händer ju ibland att arrangören inte vill ta bort då att förbandet inte spelar på grund av att folk inte kommer då. Mm. Men vi har ju sagt till I god tid så det kan inte skyllas på oss I alla fall. Vi skulle gärna kommit. Det går också rykten om att dere kommer tillbaka till Norge senare samman med Motorheads. Stämmer det? Det är mycket möjligt. Ja, vi ska nog vara med på den turnén. Ja. Mm. Så vi kommer tillbaka. Men jag vet inte, jag tror inte de spelar på Rockefeller. Det blir nog någon annan ställe. Det är nog aktuella med en dubbel live-platta. Är det att de har spilt in I løpet av den förra turnén? Då det var som King Diamond? Ja, vi kom hem efter King Diamond-turnén och vi repade då ett par månader förberedde spelningen, sen spelade vi då en spelning I Stockholm då som vi spelade in och vi lyckades ganska bra med den tycker jag och det är nästan I stort sett hela konserten som finns där på skivan så att det var ju då tryck på rec, play och rec och så kör vi. Så gick nog overdubs eller någonting? Jag tror att det var en eller två toner, det tog sammanlagt 2 timmar. De här tre sista låtarna här lär kom solo på, inga overdubs. Det är bra. Inga sista heller. Når et band gir ut en liveplate, så det ofte fordi de ikke har noe å bidra med på en stund, at de har problemer med å sette sammen en ny plate og sånt. Nå det tilfellet hos dere også? Jeg nesten planeret å slippe en liveplate, gjerne sen vi holdt på å snakke, jeg kommer over, vi holdt på å snakke om hvordan vi skulle legge opp det hele, typ ved Nightfall, og vi hadde planeret å gjøre det da. Da blir det 3 plater da, og sen en live. Ja, nu var det, ja, det var det 4 plattor och en live, men vi ville göra en live I alla fall någon gång här och jag har ju haft låtar skrivna så att låtar var inga problem. Vi tyckte att det kunde ligga bra I tiden att göra en live nu och kanske då vänta ett år med nästa studioplatta så att
man har god tid på sig då till det nästa. Det här känns då som ett avslutat kapitel lite och släppa den här liven och börja på att ändra på oss lite till nästa skiva. Ja, när kommer vi vänta den nästa platta? Jag vet inte, vi ska ju, Leif har hållit på nu och skrivit låtar va? Så att vi ska jobba då på alla låtarna, det får ta den tiden ta för det ska bli jävligt bra oss. Du sa den nästa skiva kommer till att låta lite annorlunda. På vilken måte? Det vet jag kanske du bäst där. Det kommer att bli lite hårdare, lite snabbare, lite brutalare och lite tyngre. Är det möjligt? Ja, det kommer bli någonting mellan Epicus och Nightfall och lite blandning med Merciful Fate antagligen. Det är nog vad det kommer att bli. På nylagplata så har dere bilder av alle studioplatene deres utenom Epicus, Minicus, Metallicus. Hvorfor er ikke den nevnt her? For at den lå på Black Dragon, og Music for Nations har jo nu våran backkatalog utom Epicus. Så at de ville ikke gjøre noen reklam for den plattan i den her liven da. Så det var derfor. Vi hadde skickat ned bilder på alle skivorna. Du stinker øl, Leif. Oj. Tenk på mikrofonen. Så länge det inte kommer någon saliv där. Det är ingen image, det är en livsstil. Jag går till jobbet med den där köttruck. Okay. Jobbar som munk kanske. Har du fått några reaktioner på den imagen? Folk känner igen oss. Folk, så fort de ser bilder på oss och ser bilder då på museet här så ser de ju direkt, det här är Candlemass. De ser ju att frälsan har kommit. Ja, det är bra. För vi avslutar så kan vi kanske få ett par favoriter från den nya liveskivan. Favorit? Ja, jag vill ju, det skulle vara kul om du kunde spela till exempel, ja, ta. Demon's Gate är 20 minuter lång. Ja, nej, men kör Dark Reflections, det är en bra låt. Den körde jag. Jaha, ja, då kan du spela Bewitched och Solitude kanske. Ja, kanske Dark of the Veils of Death.